alla fall, jag och Max är ute. Han är kommit nu på sig sönder. Sådär, hej, nu hör ni mig kanske lite bättre. I alla fall, jag och Max är ute då på en trampebåt mitt ute i sjön. Och ja, jag tänker att jag ska göra en vlogg på det här. Och det blir bra helt enkelt. Oj, jävlar. Ja, vi ska då bada sen, så det blir jättekul. Woho! Okej, vi ska alltså bakom den där ön där borta. Och man svänger här. Och här så paddlar man. Eller ja, man gör, det är typ som en cykel liksom. Man gör bara så här. Nej! Nej, fuck! Nej, alltså tänk om vi fucking krockar nu. Hejdå! Men sen, vad är min mobil? Max, vad gjorde du av den? Det är min mobil. Där ja. Ja, de vände. Hejdå! Okej, sådär hörni. Nu ska jag och Max bada, hade vi tänkt. Och jag vet inte om den här vloggen blir så intressant, men alltså det, vi kör liksom. Ett, två, tre. Okej, ska jag dyka? Ja. Okej, kör. Nej, Max! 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 Jag tappar brannorna! Okej. Hur då? Tjena, vloggen. Tjena, boys. And girls. Kolla, klockan är just nu 16:54. Ja, nu har vi i alla fall bara 30 minuter kvar på oss, så det är lite onice. Jag skulle säga det är cinematic. Nice. Och så bara cinematic. Nice. Okej, så där, nu ska vi börja åka inåt igen, för vi vet inte så här. Tänk om vi typ kommer för sent och det är inte så himla kul. Så ja. Det blev inte som vi hade tänkt. Vi ska hyra 30 minuter. Okej, sådär. Jag och Max ska i alla fall ta bilder nu. Alltså till min Instagram. Blev inte den avspelad typ? Och så, ja just det. Hej, tjena vloggen. Nu har vi tagit bilder då. Nej men sådär, så vi har tagit bilder här till min Instagram. De blev ändå helt okej. Alltså de blev bra så. Okej, så det är så här att vi glömde bort tiden lite. Så vi har 15 minuter på oss att åka tillbaka. Kör vi try hard. Oh! Ja, i alla fall, nu är det då dag 2. Så vi sitter här då på båt igen. Och ja. Okej, så i alla fall, jag märkte nu att jag hade råkat ändra till en jättedålig kvalitet på kameran. Så i alla fall, om det har varit så här lite dålig kvalitet eller så här sånt, så har det varit för att det var fel inställningar. Men jag har fixat det nu så det ska vara bra kvalitet. Men ja. Oh my god, vi har nyss märkt att de simmar där borta. Vi trodde ju att de skulle komma hit liksom så här, så vi blev lite rädda. Men där borta är det nu, det är så här ett lopp som de ska simma över. Vi ska dra tillbaka till hoppet, men du. Nej, vi ska ju framåt. Tills vi måste åka in. Och det har gått lite för snabbt tycker jag alltså. Ligger och chillar. Han vågar inte hoppa. Woho, hej. Okej, okay, sådär, nu är vi här i skogen. Och vi har cyklat ganska långt. Men nu så ska vi till Burger King och äta där. Och sen ska vi gå in på Dollarstore och se, vi kommer bli utkastade. Varje gång jag har gått in där så har hon börjat gråta och slängt ut. Och så... Det här hörni, content. Ska vi verkligen filma där dock. Hej då. Hej då, vi ses. God natt, farväl.